Mikael Stare, lägrets fjärde dag, ni har spelat en intern match. Kan du berätta lite om upplägg och även vad du tyckte om matchen? Nej, men vi har haft ett par dagar där vi har tränat relativt hårt, både fotbollsmässigt och fysiskt. Och vi ville ha ett pass idag som skulle inriktas på spel och ta ett steg längre och inte bara ha en vanlig träningsspel. Utan vi satte upp, kan man kalla det för en intern match, spelade då 10 mot 10 på en något reducerad plan. Med domare och allt det här, typ så, för att få en lite mer riktig känsla. Tycker jag gör det bra. Det blir mer än det vanliga träningsspelet. Det blir ett steg till, tycker jag. Vi lät också gå, så inga instruktioner och sådana saker, utan lite mer blev ett böljande spel, och det tycker jag vi mådde bra av. Jag tycker de sakerna som vi har jobbat med här i träning, i försvarsbelanfall, tycker jag det finns tendenser till att och intentioner hela tiden. Så det tycker jag är bra. Sen också blir det en fysisk ansträngning här i slutet på det här spelet som gör att det blir mer matchdigt, helt enkelt. Så att, jag tycker att det var en klart godkänd insats och ser ganska gediget ut. Tycker vi är ganska långt framme faktiskt. Emil Salomonsson, vi har precis spelat en intern match där ditt lag vann. Kan du berätta lite om matchen? Nej, jag tycker det är en bra fotbollsmatch för att vara så tidigt på året. Det är mycket intensitet och många bra aktioner. Så det, jag tycker det känns bra. Så det är som vädret, det var bra. Kan du berätta om målet som du gjorde och som också avgjorde matchen? Det slutade ju 1-0 till det gula laget, ditt lag. Ja, nej, det var... Jag tror Sobra har bollen och Sobra har bollen, får man vara med att den kan komma alltid. Och han håller i den, lägger den mellan två spelare, så skjuter jag i hörnet. Så det var skönt att göra målet.